Tjenare, tjenare! Välkommen tillbaka! Kul att ni tittar ännu en gång! Ja! Då tänkte jag att jag skulle berätta att min Ryzen 7 5800X, den ska jag skicka tillbaka! Och varför ska jag skicka tillbaka den här då? Ja, jag tänkte att jag skulle prata om det. Lite temperaturer och allting sånt här, och ja, de ser inte så bra ut. Fast jag har en sån här 240 mm vattenkylare, alltså en radiator på 240 mm med vattenpump och ja, sånt. Jag gjorde ju en boxing på den förut. 84 grader när jag kör benchmarktest, sånt här 3D-mark och sånt. Det tycker inte jag är något vidare bra med den här. Så jag har beställt en Ryzen 9 5900X. Som kommer att komma om några dagar. Och jag hoppas det inte blir allt för stort glapp. Men om det skulle bli det, så då förstår ni varför det inte blir något YouTube-klipp ett tag. För jag har ingen processor. Jag visserligen har någon gammal dator, men det skulle ta en halv evighet att redigera YouTube-klipp på den. För min gamla Ryzen 7 2700X, den sålde jag på Tradera. Ganska nyligen. Och min plan var ju inte att skicka tillbaka någon processor direkt, men nu blir det så. För jag vill vara nöjd, jag vill inte underklocka en processor för att få bra temperaturer. Det är ju helt absurt, det här är ju en X-modell, man ska kunna överklocka den. Den är ju unlockad. Va? Ska jag underklocka då? Nej. Jag köper inte det här, alltså det... Jag har sett det finns drösvis med DMX på såna här och... Ja, jag förstår varför. Det är nog nästan ingen som vill ha dem. Och det är nästan omöjligt att få tag på en Ryzen 7 5900X. Men jag lyckades hitta ett enda företag som hade i lager. Det var CD-ON som hade i lager. Ja, det var inte CD-ON själva. Utan den levereras ifrån en fransk firma som heter C-Discount. Som nyligen har lanserats i Sverige via CD-ON. De skulle väl konkurrera med Amazon om jag fattar det där rätt. Det är ett ganska stort företag. De har tydligen i lager och... Ja, jag vet inte om de har det just idag när ni tittar, men chansen är stor i alla fall. Så gå in på CD-ON och kolla. Ja. Så är det med det. Angående lite mer temperaturer på den här då. Ryzen 7 5800X i GTA. När man idlar i en byggnad, alltså när man bara står still in i en byggnad, ingenting händer. 64 till 65 grader. Det är ganska varmt det. När man inte gör någonting i ett spel. Om man tar en kriger och tuktar efter motorvägen då. Ja, då landar vi på mellan 70 och 73 grader och det är där kring. Ja, mellan 70 och 74 kan man väl säga. Där ligger det i spelet så fort man gör någonting. Jag tycker det är väldigt, väldigt varmt med min vattenkylare. Jag vågar inte ens tänka på hur varmt det hade varit om jag hade haft en betydligt sämre kylare. Ja. Så därför ska den här returneras. Men, i alla fall, tack för att ni tittade ännu en gång. Och... Ja, berätta gärna era erfarenheter om ni har en Ryzen 7 5800X, vad ni har för kylare, vad ni har för temperaturer. Kommentera gärna här nedanför, det vore kul att veta. Ja, ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll och varmt välkomna åter. Hej då!